Hej allesammans, idag ska vi öppna den här. Det här är en 12 dagars kalender ifrån Sephora Collection. Och det här är helt enkelt då tanken att det ska vara mellan jul och nyår, om jag har förstått det rätt. Men det är ganska många brittiska märken som har de här typen av kalendrarna med. Och det är ganska kul, jag tänkte att vi helt enkelt slänger in den, för den fanns ändå på Sephora när jag köpte de andra kalendrarna. Hoppas att ni är taggade. Det här är alltså bara 12 luckor, precis som Benefits eller ja, någon av de andra 12 dagars Isos lilla och sådär. Jag hoppas i alla fall att ni taggade. Den här var jättebillig, under 300 kronor gott och väl, om det, jag kommer inte ens ihåg, det var jättelite i alla fall. Jättekul. Jag lämnar en länk här nere. Det är inte en traditionell reklamlänk, det är en klickreklamlänk. Jag får alltså några ören för varje gång du klickar på länken, och inte om du handlar via länken. Så vill ni veta mer om den här lilla boxen, så kika in på Sephoras hemsida här nedanför och klicka på länken för att stötta lite. Nu kör vi igång tycker jag, prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar jättemycket adventskalendrar, så du vill absolut inte missa några. Jag tävlar också ut en hel del adventskalendrar, och det kommer jag länka här nere eller i kommentarsfältet. Sephora 12 Wild Wishes. Så ja, nej men titta, det står till och med 12 gifts, 6 days, 2 gifts per day. Så det kanske bara är, det kanske bara är, jag måste ta bort klisterlappen. Det kanske bara är 6 lådor. Vi ska se här. Nej men titta, det är bara som en liten presentbox ju. Jag trodde att det ändå att det skulle vara, nu ska vi se, jag tar bort locket, jag kan sätta det här så kan ni se det. Jag trodde att det skulle vara ändå. Här bredvid ligger det någonting, jag vet inte om det har åkt ut. Ah, nej nej, det är ett snöre som man kan hänga upp dem, ser ni? Så det är som det. Okej, här står det till exempel 31 då. 30. 29. Nu ska vi se, 28. Jättesöta såna här. 27. Och 26. Så okej, jag hänger med, det är alltså emellan, jag ställer ut dem här på mitt bord framför mig. Det är alltså emellan jul och nyår, helt logiskt. Men det ska alltså vara 12 stycken saker i den här. Och det blir ingen jättelång video, men vi kör igång. Jättesöta små såna här. Jag har ingen aning om det mest kommer vara skit här i, eller om det kommer vara roliga saker, men jag tänkte att nu öppnar vi redan så mycket skit, så låt oss fortsätta. Det här är alltså lucka nummer 26. Och i den så är det en skit och en rolig. I den första så är det en liten nagelfil. Ni vet hur jag känner för nagelfilar vid det här laget. Det är ingenting som jag älskar direkt. Och sedan är det ett litet nagellack, och det här är ifrån Sephora Collection. Det här står jag mig på, för att jag fick några såna här nagellack i Sephora Collection videon. Jättefin röd färg, men om jag ändå måste ta av locket, förstår ni? För att få av, för jag kan inte bara snurra, det händer ingenting. Jättefin färg då, perfekt till julen. Men det här är ju efter jul i och för sig. Men om ni köper den nu så blir det perfekt till julen. Nagelfilen, I do not like. 27. I lucka nummer 27 då, så är det en, nu ska vi se, en, oh, cucumber eye mask. Supertrevlig, jag tycker om de här jättemycket. Sephora Collection gör några av mina absoluta favorit ögonmasker, eller så här sheetmasks och sånt överhuvudtaget. Och de här är superhärliga, inte jättedyra heller, så det är perfekt att testa lite såna här grejer på, från Sephora, om ni är sugna, för de är verkligen kanonbra. De har verkligen, tycker jag, hög kvalitet, och om inte jag missminner mig så är de gjorda typ i Korea. Så det är väldigt Korea-inspirerat liksom. I den andra då så var det en ögonskugga, och det är färgen Girl Talk, som är en skimmer med glitter i. Är typ en roséguld, eller en ganska ljus rosé kanske. Svinfin, verkligen en ögonskugga som jag tror att jättemånga skulle tycka om. Älskar faktiskt till och med. Vi kör lucka nummer 28, jag älskar att öppna saker hörni. Det här är ju löjligt roligt. I lucka nummer 28 så är det en utfyllnad i form av en hårklämma. Och en, nu ska vi se, Kiwi Lip Scrub. Ooh, det är en lip scrub i det här formatet. Luktar ingenting, men kul! Jag tycker om såna här saker jättemycket. Det är i alla fall ett exfoliating shine lip scrub. Jättekul, kiwi också, roligt, jättesöt också. Jag älskar Sephora Collections alla förpackningar. Jättegulliga. I lucka 29 så är det en charcoal nose strip. Och jag brukar inte använda de här, och jag har inte direkt någon åsikt, för att jag har inga direkta problem med porer så länge jag exfolierar, och det gör jag alltid.
Ja, nej, jag vet inte. Kul att få, tror jag. Jag tror att många tycker sånt här är roligt, för det är väldigt populärt, men jag, det är ingenting jag använder själv. Jag föredrar hellre då såna här typ eye masks eller så, men roligt ändå. Och sedan är det ett naglack till i en jättefin guldig förpackning, eller guldigt glitter. Superfint glitter, också perfekt till jul eller nyår. Och de här är verkligen så himla gulliga. De här skulle ju passa perfekt att ha på alla naglar, typ ett glitter på en eller något. Så himla roligt ändå. Naglack är ändå roligt, det tycker jag. Sen i lucka nummer 30. Jag gillar de här små hålen, jag tror att det hade varit enkelt att hänga upp. I lucka nummer 30 så har jag en, oj, jag slängde iväg den ena. Hela skit också, det här är ju standard hörni. Om ni någonsin har tittat på en video av mig, åh hej åh, så vet ni det. Det första är i alla fall en Shea Lip Mask. Det är alltså en sån här mask som man sätter över munnen. Perfekt när man är torr, perfekt om man ska göra någonting speciellt, om man behöver preppa läpparna, om man ska ha ett liquid lipstick på eller någonting sånt. Skitbra. Och sedan så är det en svart kajalpenna. Jag önskar att de hade valt någonting annat än svart, för att vi får ganska mycket. Alltså jag tror att de flesta, även om det är någonting som många använder, det är väl därför som det är i en sån här kalender, så är det ett, så är det ändå, det hade varit kul med någonting annat, för vi får nästan alltid svarta i saker, i prenumerationsboxar, i kalendrar etc. Så det var kul med typ en nude, men ändå värt. Och sist då så är det 31, och där i är det ett cream lipstain metal i färgen 112, svinfint. Och en återfuktande kräm i Hydrate och Glow. Den här var ju svinfin, den är typ lite, den hade matchat den här ögonsminkningen jättebra. Det jag ska säga om den här lilla kalendern, det är ju att om ni var sugna på Sephora Collections kalender, köp den här istället. Den är mycket billigare, och de hade de roligaste grejerna från den kalendern i den här boxen. Så den här hörni, den här heter för övrigt Red Magma. Det hade passat perfekt, undrar om jag ska byta till den här nu idag. Men väldigt roligt box till ett väldigt litet pris. Jag köpte den här butik som sagt, jag kommer inte ihåg, jag köpte så många kalendrar i samma veva, så jag kommer faktiskt inte ihåg exakt vad jag kostade eller vad jag betalade för precis den här. Men jag lämnar som sagt länken nedanför där ni kan klicka och ta in all information om den, så att ni får se vad som är i. Men jag tyckte att den här var jätterolig, måste jag säga ändå. Det är inte en tråkig liten kalender, och ärligt talat så hade jag valt den här framför Sephora Collection kalendern faktiskt, det måste jag säga. Tack så mycket för att ni tittade på den här lilla extra snuttelutten, hoppas att ni tyckte att det var kul. Och sen syns vi igen i min nästa video, och det blir ju garanterat en kalendervideo, för det blir ju fan ingenting annat just nu. Ha det så jättebra nu, så syns vi igen snart. Hejdå!